Vloggen presenteras av Anagram i samarbete med Sparbanken Öresund. Hejsan allihopa, välkomna till Tiffanys videoblogg. Ursäkta, jag är superstressad, jag kom precis från bilen. Jag är ute och gör lite ärenden, jag vill bara ha ett litet tips. Det är nämligen så att jag letar efter en tomtemask. Ni vet den kusliga tomtemasken som man blir helt svettig av. Den har blivit uppäten, min tomtemask. Det bor en rottweiler nere på gatan som har ätit denna masken. Han heter Troell, söt rottweiler. Han är jättesnäll i övrigt. Han ägaren, han har döpt dem efter olika skånska regissörer. Så att han har en som heter Troell då. Sen har han Lukas, han har Hobart. Och en dobermannvalp som heter Bo Widerberg. Supersöt. I alla fall, ett litet tips. Funkar denna istället? God jul! Merry Christmas! Kan man köra den? Istället för tomte. Man kan köra så. Kan det vara skägg? Med lite bling. Merry Christmas, ho ho ho. Jag kör på den. Okej, nu ska jag iväg igen. Jag har superbråttom. Jag har sålt min motionscykel på Blocket för att ha råd med julmat. Så jag måste lämna den nu. Ha det gott, vi ses!